Utställningens sista rum har Rachel Harrison valt att kalla kabinettet. Begreppet kabinett refererar till en historisk utställningsform, nämligen raritetskabinetter. Rum eller små skåp som man i renässansen och upplysningstiden kunde fylla med olika exotiska fynd från andra delar av världen. Det var ofta privata aktörer som gjorde detta i sina egna hem. På så sätt kunde man sedan visa sina gäster hur förmögen och världsvan man var. Det kunde vara fynd och föremål från naturen eller skatter och stöldgods från andra kulturer. Dessa typer av rum kom att bli föregångare till dagens konstmuseer. Och genom historien har man sedan valt att ställa ut olika saker som har varit särskilt spännande och uppseendeväckande i olika ordningar enligt tidens trender. Rummet kabinett och verken här tar på så vis upp problemställningar knutet till museumspresentationer. The Cultivator från 2020 anspelar till exempel på konstmuseets självutnämnda roll som det som bildar och danar den goda smaken i samfundet. I många museer är kabinettet traditionellt sett också en plats i museet där teckningar och grafiska blad visas upp. Harrisons eget kabinett är också fyllt med teckningar. Ett verk kallat The Classics. I arbetet med serien har hon fotograferat sidorna i sin skissbok, printat ut dem och använt dem som underlag för vidare teckning. Resultatet är lager på lager av teckningar som inkluderar skisser av antika klassiska skulpturer.